Tja allihopa, Vlad här. Hoppas ni mår fett bra idag. Hörrni, idag kommer jag göra en liten svarsvideo. Lite så här svarvideo på drama och anklagelser som har hänt. Nu står det att jag har blivit anklagad för att jag har snott en annan artists låt. Och gjort den till min egna låt. Och då snackar vi om min senaste låt, Säg mig. Det är inte sant. Det är bullshit. Jag har inte snott någonting och jag har inte heller varit delaktig i att välja eller producera beatet till min låt. Det jag har stått för är topline, vilket är hur vokalerna låter i en låt, samt texten till låten. Och såklart sång. Jag sjunger ju låten. Så jag kommer förklara allting i den här videon så att ni verkligen förstår vad som har hänt, så att ni inte går runt och bara Vlad, vad är det du har gjort? Snor du människors jobb? Jag hatar det. Jag trodde bättre om det. Jag kommer gå döda mig själv. Nej, gör inte det. Inte än i alla fall. Utan lyssna på det jag har att säga. För att jag har bevis. Jag har dessa bevis här, precis, i den här videon. Så kolla klart till slutet av videon så att ni verkligen hänger med och förstår hela situationen. Och helt ärligt, hur känns det för mig? Jag känner mig lurad. Och helt ärligt, jag känner mig jävligt besviken. Och faktiskt lite ledsen, om jag ska vara ärlig. Faktiskt lite ledsen. För det här är verkligen inte så som jag vill jobba. Det är verkligen inte så som jag vill komma in i musikvärlden. Utan vad jag vill göra är att jag vill bli bättre. Jag vill skapa en good feeling. Jag vill skapa musik som folk verkligen kan lyssna på och må bra av. Utan att sno någon annans låt eller så här, förstöra för några människor. Det är verkligen inte därför jag gör det här. Absolut inte. Ja, men okej, jag kan vara lite taskig ibland när jag prankar folk. Men that's it. Där går min gräns. Där går min gräns. Så häng med under hela videon så kommer ni förstå allting. Nu kör vi. Så vad är det egentligen som har hänt? Vilken låt är det jag har snott? Säger de. Vi ska lyssna på det här och jag kommer förklara egentligen vad som har hänt. Jag tänker vara helt uppriktig med det. Finns absolut ingenting som jag tänker gömma från er eller någonting som jag kommer ljuga ihop för att verka bättre. För tro mig, jag är verkligen inte delaktig i det som håller på att hända här just nu och jag känner mig jag känner mig verkligen helt jävla fuckad. Min vibe är verkligen så här what the fuck. Okej, så vi tar och lyssnar på min låt just nu. Så här låter den. Lyssna på min historia. Han har med och dig en sen sommar. Som vi leder på den tio. Ni hör, och sen kommer vi till droppet. Hösten är en stor sak. Säg mig nu. Bär. Japp, så låter den. Och nu går vi till den andra artistens låt. Som säger att jag då har snott hans låt, okej? Okay? Så. Ni hör ju att de är fett lika. Det är sant, det går inte att förneka det. Och så kommer vi till hans dropp. Ja. Man hör likheterna, absolut. När jag för första gången hörde det, jag fick panik. Alltså jag fick ren panik. För jag kände så här: holy shit. Min producent har snott en annan persons låt. Och har gjort om det lite grann och satte mitt namn på det. Jag fick grov panik på det. Jag ska inte ens säga någonting annat. Jag flippade. Jag bara wow, okej. Okay, det där får inte hända. Så det jag gjorde var att jag ringde min producent direkt och jag sa liksom så här: bro, what the fuck? Vad fan är det som händer? Så det han svarade till mig var: okej, ta det lugnt. Jag ska förklara vad som har hänt. Sättet han jobbar på är att han tar och köper såna här sample packages från internet som han sedan använder för att göra egen musik. Det här är någonting som jag inte visste om, utan jag trodde att han skapade allting själv, okej? Okay? För helt ärligt, jag hade inte gått med på att göra en låt till samples man kan köpa från internet. För det innebär att vilken person som helst kan egentligen skapa samma låt. Och sedan så blir det så här, precis det som har hänt nu. Om vi går in här så kan vi se. Det här är då den här sample som han har köpt de här beatsen ifrån, okej? Okay? Future Pop 2. Ni kan söka upp det här själva, ni kan kolla upp det här själva. Så vi lyssnar. Hör ni att det är exakt samma låt här som den här andra artisten har släppt som sin egna låt? Lyssna. Okej, jag kan inte förneka att droppet är jävligt bra. Men ni fattar vad som händer här egentligen. Det som har hänt är att den här killen, Zaidbreak, han har tagit hela grejen från den här packagen och släppt som hans låt, okej? Okay? Det är det som har hänt. För om vi lyssnar på den igen. Det
Det är exakt samma grej. Han har tagit hela grejen från den här Future Pop-packagen och sa att det är han som har gjort låten. Wow! Jäkla bra jobbat, producenten. Shit, vad bra jobbat. Helt otroligt, vilken kille, helt fantastiskt. Det som min producent gjorde var att han tog exakt samma grejer, men han gjorde om det väldigt, väldigt mycket. Trots att det är samma grund så gjorde han om det. Och vi använde min röst, vi använde min sång på det här beatet. Och det har kommit en hel del anklagelser från andra YouTubers, som till exempel från Verts. Säg mig, och den är ju väldigt originell. Inte nog med att det låter som att han sjunger på danska, men den här låten är kopierad rakt av ifrån en annan artist som heter Zedbreak. Det är en sak om man inspireras utan någon och kanske gör liknande låtar. Coolt, alltså så här är det, jag gillar Verse, men jag tyckte det var fel att han inte frågade mig så alltså att jag kunde förklara mig. Jag tycker att videon är relativt neutral, för det han pratar om är att det är fel att stjäla, vilket jag håller med om till 100%, verkligen. Men det som har skapats här är att folk tror att jag har snott låten, att det är jag som har gjort det här. Och går direkt mot mig och bara: "Bla, din jävla fuckface, hur vågar du? Jag hatar dig, jag såg upp till dig." Ta lugnt, få inte hjärtattack nu. Men det är inte jag som har tagit det här beatet. Det är inte jag som har skapat beatet. Det är inte jag som har tagit de här samplesarna från Future Pop 2 Sample Pack, utan det är min producent. Skyller jag ifrån mig just nu? Ja, det gör jag till 100%, för det är verkligen inte jag som har gjort det. Det jag har gjort är topline, så som mina vokaler låter. Jag har skrivit texten till låten helt själv, och jag har sjungit. Det är de tre sakerna som jag har gjort. Det som jag egentligen stömer på mest är att den här killen har direkt skickat värsta hatvågen mot mig, den här Zedbreak-artisten, och bara: "Wow, you copied my song, man, fuck you." Han har inte skrivit sig med privat eller någonting, utan det han gjorde var att han direkt la upp det på sina sociala medier, så att folk började skicka massa hat till mig. Och vad gör man då? Jo, man blockar personen. För varför ska jag sitta och läsa massa hat från andra människor som jag inte känner? Det går inte ihop med mig. Jag tänker inte sitta där och ta emot det här eller försöka lösa det med killen som direkt attackerar mig. Jag tycker det är fett fult gjort av honom, faktiskt. Och sen att han säger att jag har snott låten som han har skapat. Det där är det sjukaste jag har hört. Jag har inga ord. Så ni vet, jag tog och svarade på hans meddelande på Verse video. Så här skriver jag till honom, jag kommer säga det på svenska så att de som inte förstår engelska kan förstå. Din sång, ja, tjena, Future Pop 2 Soundpack, låter det bekant. Du baxade hela låten från den och så satte du ditt namn på det. Det är inte konstigt att saker inte funkar bra för dig. För jag menar, han har bara 5000 streams på hans Spotify och han har haft låten där i typ 2 månader. Så han svarar på det: "Vadå, vet du inte om att man kan köpa samples och sen registrera dem? Och sen tar du mitt cover, alltså bilden som man har på låten, och du blockar mig på Instagram. Snälla, dedikera till att göra videos på YouTube och börja inte göra musik, för du vet inte hur det fungerar." Och då svarar jag: "Dude, jag visste inte ens om att du existerade. Jag menar, du sa precis att du köper det andra människor gör och registrerar det. Bra jobbat som en producent. Du måste få ligga en massa." Visst, jag är lite taskig mot han, men jag blir bara så jävla lack på killen. Och du verkar verkligen veta hur industrin fungerar med dina 5000 streams på din låt. Bror, jag kan få mer streams om jag pruttar, på riktigt. Så kom inte och säg att jag kopierade det du har gjort när du själv har precis erkänt att du köpte det från exakt samma sample pack som vi gjorde. Så go F yourself och lycka till med att köpa och registrera samples. Därefter så tog han bort sin kommentar, så jag antar att jag vann. För det är så man vinner på internet. Om någon tar bort sin kommentar, då vinner man. Så det är lite det som har hänt. Hur mår jag av allt det här? Jag är arg, ledsen, besviken. Både på min producent för att han inte sa att han jobbar på det sättet. Men även på hela svenska communityt som inte ens frågade mig vad som egentligen hände, utan direkt gick mot attack. Den enda personen som verkligen gjorde väldigt bra är Spotlight Central. Helt ärligt, jag måste ge en shoutout till Spotlight Central. Nu är det så att Vlad Racer har gått ut och försvarat sig och sagt att de har använt exakt samma sample pack, vilket då ska vara anledningen till att låtarna låter precis likadant. Och helt ärligt, jag gjorde en grundlig research och kollade upp det här noggrant innan jag gjorde den här videon för att kunna ge korrekt information. Och jag måste säga att Vlad har faktiskt helt rätt i det han säger. Det här är taget från ett sample pack som jag har hittat på nätet, som ni kan höra nu. Och grejen är att jag skulle snarare säga att den som är en idiot i det hela, det är killen Zedbreak som har anklagat Vlad för att ha kopierat hans låt. För det Zedbreak har gjort, det är att han har tagit hela den färdiga låten, alltså hela färdiga samplet och beatet samt demovokalen som fanns i packet, lagt upp den på Spotify och sen sagt att det är hans låt. Jag menar, lyssna på sången i Zedbreaks låt. Det är exakt samma sång som... Ja, ni fattar. Så stor shoutout till Spotify Central för att fan faktiskt kommer med fakta. Jag uppskattar det som fan.
tvåan, verkligen. Jag har inte haft någon som helst historia med Spotlight Central, men det här får mig att tycka helt annorlunda om dig. Tack som fan för att du faktiskt stod upp för mig. Jag uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Det jag fått höra nu under de här dagarna är bara massa hat om att jag stjäl andra människors låtar. Vilket inte stämmer, om man blir så här. Så vad kommer hända nu? Jag kommer att försöka lösa det med mitt skivbolag. Jag kommer att prata med min producent. Vi kommer att se över lite grejer. Kommer vi fortsätta jobba ihop? Kommer vi göra någonting annat? Jag vet inte än. Jag vill fortfarande skapa musik. Jag brinner för det. Jag hittar en helt ny gnista i det. Jag tycker det är skitkul. Det är skitkul att bara inte bry sig och bara skapa nice musik. För mig, den delen som jag har gjort, jag är stolt över det och jag älskar det. Jag kom på melodin, jag har sjungit, jag kom på texten. Jag är fett nöjd över det. Jag är fett glad. Och jag har fått jävligt bra respons från er som verkligen diggade låten. Och som delade till era vänner och som har sagt att det är bland den bästa svenska låten som har gjorts. Nu kanske det är lite för mycket. Jag är verkligen inte där än att kunna säga att jag är den bästa svenska artisten. Absolut inte. Men samtidigt, vad är bäst? Jag menar, ifall du gillar det, då gillar du det. Så enkelt är det. Och det är sånt jag vill göra. Jag vill göra sånt som ni kommer gilla och som ni kommer lyssna på. Som kommer ge er good feelings. Det är, för mig, det där är fett viktigt. För att sammanfatta, har jag snott en annan persons låt? Nej. Har min producent snott en annan persons låt? Nej. Vad gjorde vi egentligen? Min producent köpte sample pack och vi gjorde en låt baserad på de här sample packs. Kommer jag fortsätta jobba på det sättet att jag köper sample packs och gör musik? Nej, i framöver kommer jag enbart göra musik som är egenproducerad, det vill säga helt eget. Så ifall du är en producent som skapar helt egen musik, så kan du höra av dig till mig och visa vad du jobbar med, så kanske vi skulle kunna göra någonting i framtiden. Jag är minst lika lack på situationen. Tro mig, det är verkligen inte min avsikt att sno någon annan persons jobb eller slogan eller någonting som de har gjort och göra det till mitt egen. Jag tycker det är fett fel att stjäla andra människors jobb och jag kommer aldrig stå för det någonsin. Så jag hoppas verkligen att jag har förklarat det bra så att ni verkligen hänger med vad som har hänt här. Och det är jävligt synd, det är jävligt oskönt, hela den här grejen. Men vad fan, det är sånt där som händer. Det gäller att lära sig och gå vidare. Det är okej. Jag kommer fortsätta jobba med musiken. Jag kommer fortsätta producera. Jag kommer fortsätta försöka göra mitt bästa med det här. Och jag kommer fortsätta släppa videos som vanligt. Och en sak som jag har lärt mig i livet är att man aldrig ska låta sig själv påverkas av någonting som man inte har kontroll av. Ifall det är någon som till exempel snackar skit om dig, eller ifall det är någon som anklagar dig för någonting som du inte har gjort, så ska du aldrig låta dig själv påverkas. För det viktigaste är hur du känner och vad du vet. Och jag vet att jag inte gjort någonting fel och jag står för det. Det finns inte en chans i världen att jag skulle sno någon annans persons jobb och kalla det mitt egna. Så det är mitt lilla tips till er. Om ni själva går igenom något liknande, om ni själva känner att ni blir anklagade för någonting, så låt er aldrig påverkas och ta aldrig skiten själva när ni vet att ni inte har gjort någonting fel. Och säg aldrig typ så här: förlåt er någonting för någonting som ni inte har gjort. Det där är bullshit. Man måste ha självrespekt för sig själv och måste alltid kunna vända en situation till något bättre och se det ljusa i allting. För det är det handlar om. Förstår ni, det är revolution. Det finns ingenting som kan sänka en vilja. När man faktiskt har det. När man har satta mål och man har en klar vision för sin framtid. Vilket jag faktiskt har. Så det är väl det. Jag hoppas ni förstår hur det ligger till. Och jag hoppas vi kan gå vidare med det här. Vi får se vad som kommer hända nu. Men tack så jättemycket för all feedback. Och alla era fina meddelanden. Och för all support som har hänt nu. Jag uppskattar det. Jag uppskattar det så in i helvete. För helt ärligt, den support som jag får från er får jag knappt av de människor jag känner IRL. Det är helt stört. På riktigt. Ni är typ mina bästa vänner, faktiskt. Jag säger inte bara så för att låta typ så här: tack så jättemycket, ni är så underbara. Utan nej, jag menar verkligen det. Alltså den support jag får från er går inte att jämföra med någonting annat på den här plattformen eller någon annanstans. Så tack så jättemycket. Ni är verkligen bäst. Tack som fan för all er support. Tack för att ni finns där för mig genom all så här, eld och vatten. Jag vet inte fan vad jag säger, men tack som fan verkligen. Jag uppskattar det så in i helvete. Vi syns i nästa video. Fram tills dess, ha det så jävla bra. Och hej, njut av sommaren, för den är här nu. Ha det bäst allihopa, vi ses i nästa video. Bye bye.